Vet du vad du gör på förmiddagen den 9 juli? Alltså, du skojar över det, eller? Nej, jag måste börja med att ställa frågan så. Ja, men jag kommer knappt ihåg vilken båt jag käkade igår. Okej. Om jag frågar så här då. Man kan i din telefonlista se att du vid 11-tiden, en av de dagarna som ni befinner er i lägenheten i Munkedal. Vid 11-tiden, en av de dagarna, närmare bestämt 11.01, så har du blivit uppringd av din advokat, Neo Barson Barstedt. Okay. Minns du att du har haft något telefonsamtal av din advokat under tiden i Munkedal? Som sagt, det är ganska långt tillbaka, jag minns. Men det är en ganska speciell omständighet om ens advokat ringer upp en. Nej. Visst inte det? Nej. Minns du om du har haft ett nästan halvtimmes långt telefonsamtal med polisen direkt efter det? Det är nionde. Direkt efter samtalet från din advokat så blir du uppringd av polisen? Jag minns inte faktiskt. Tycker du inte att du borde komma ihåg om du har haft ett 28 minuter långt samtal med polisen? Nej, jag kommer inte ihåg. Du kommer inte ihåg? För det är nämligen så då att 11.01, enligt din telefonlista, så ringer din advokat upp dig. Ett samtal pågår i 3 minuter. Sen går det 2 minuter, sen ringer polisen i Eskilstuna upp dig. I Eskilstuna? Polisen i Eskilstuna. Jag hade haft något med Eskilstuna att göra. Det kan vara så att det är kopplat med polismyndigheten i alla fall. Det är deras växel i Eskilstuna ringer upp dig. För 28 minuter. Och inte lång tid efter det så skickas det här WhatsApp-meddelandet. Hade telefonförhör, bror, ring när du kan. Ja, jag kan inte minnas någonting om det där. Alltså. Men du förstår att... Jag kan säga det så här. Jag har aldrig pratat med någon polis i Eskilstuna. Inte hela mitt liv. Så därför tycker jag lite märkligt. Alltså. Men det är ju inte säkert att personen presenterar sig som att den var från Eskilstuna. Jo, men jag har aldrig varit ens i Eskilstuna. Varför ska polisen ringa till mig från Eskilstuna? För du förstår ju att det ser ju ut som att du har haft ett telefonförhör och sen skriver till Adam Linder att du hade telefonförhör. Så du hör inte vad jag säger. Jag har aldrig varit i Eskilstuna. Nej, men jag har inte påstått att du har varit i Eskilstuna. Jo, men om polisen ringer från Eskilstuna och vill jag förhöra mig. Det måste vara något brott som har begåtts där. Vet du vad du gjorde på midsommar? Nej, absolut inte. Ingen aning. Nej. Vet du var du befann dig på midsommar? Ingen aning.